Revolutionen i Tunisien, där de fattiga massorna störtade den USA och EU-stödda diktatorn Ben Ali, har gett inspiration och glöd till massorna i hela Nordafrika och Mellanöstern. Det är en massiv revolt mot fattigdom, arbetslöshet och korruption som vi nu ser runt om i Mellanöstern och Nordafrika. Vad vi ser är en latinamerikanisering av motståndet, och där folket i land efter land nu intar gatorna mot de här diktatoriska regimerna. Revolutionen i Tunisien, där de fattiga massorna störtade den USA och EU-stödda diktatorn Ben Ali, har gett inspiration och glöd till massorna i hela Nordafrika och Mellanöstern. Det är en massiv revolt mot fattigdom, arbetslöshet och korruption som vi nu ser runt om i Mellanöstern och Nordafrika. Vad vi ser är en latinamerikanisering av motståndet, och där folket i land efter land nu intar gatorna mot de här diktatoriska regimerna. Och revolutionen och forskning har stagnerat. Mubarak gör ett slut på åsiktsfrihet, yttrandefrihet och minoritetsuppfattning. Han styr leder till ökad fattigdom. Egypten är fattig land. Väldigt konstigt att Egypten är fattig land när de har olja, gas, resurser, Suezkanalen, turismen som är upp till 15 miljoner turism kommer varje år till landet. Väldigt fattig Egypten. Väldigt konstigt. Mubarak gör ett slut på åsiktsfrihet, yttrandefrihet och minoritetsuppfattning. Han styr leder till ökad fattigdom. Egypten är fattig land. Väldigt konstigt att Egypten är fattig land när de har olja, gas, resurser, Suezkanalen, turismen som är upp till 15 miljoner turism kommer varje år till landet. Väldigt fattig Egypten. Inga vapen, krig och diktatur! Inga vapen till krig och diktatur! Inga vapen till krig och diktatur! Nästa talare är Stefan Berg som är kommunalklubbordförande och fackligt aktiv. Inga vapen, krig och diktatur! Inga vapen till krig och diktatur! Inga vapen till krig och diktatur! Nästa talare är Stefan Berg som är kommunalklubbordförande och fackligt aktiv. Ut alla ministrar som har band till de gamla regimerna, ge ny inspiration till masskampen världen över. De fackliga organisationerna har redan spelat en roll i händelseförloppet. Det var när UGTT, tunisiska LO, utlyste massdemonstrationer och generalstrejk som ungdomsrevolten tog ny fart och diktatorn Ben Ali tvingades att lämna landet. I Algeriet, där de massiva protesterna helt dominerats av ungdomar från fattiga förorter och regioner av landet, har den fackliga centralorganisationen helt fördömt upproret. Och den korrumperande byråkratin och den regimtrogna fackliga ledarskapet har vänt ungdomarna ryggen. Men hoppet är inte dött för det. På grund av mångåriga svek från fackförbunden har den algeriska arbetarklassen byggt upp oberoende fackförbund som tagit kamp för arbetarnas rättigheter och villkor. Det är dessa fackförbund som nu måste enas och mobilisera inför den kommande revolutionen. Och revolutionens mål måste vara att kasta ut den gamla regimen och ersätta statsapparaten. Jag råkar tillsammans med 70 andra omgiven av beväpnade huliganer i uniform. Det var poliser. Nu ser vi samma sak i Egypten. Beväpnade huliganer, civila i uniform, angriper människor som demonstrerar mot sakernas tillstånd. Då, i Göteborg, för 10 år sedan, då demonstrerade vi mot USAs makt i världen. Vi demonstrerade mot George Bush på besök i Göteborg. Vi demonstrerade mot kapitalismen.